Okej, nu kör jag. Eller Wordish, bilda boken. Här med Sara Lumholt. Mm-hmm. Och först, alltså jag tänkte filma dina skor först. Ja. Men kolla de här naglarna. Seriöst, inte så bra om man kollar på mina. Jag experimenterar fortfarande lite. Ja. Men jag har nu beslutat mig för svart och silver glitter på. Ja, men det är ju mello, då ska det ju vara lite ja, glitter. Visst, och absolut. Det var därför jag tänkte på skorna. Check this out. Hur ont gör det att dansa i dem där? De gör faktiskt inte så ont. De är ju faktiskt väldigt bekväma, tror jag eller ej. Ja. Och det är ju fan ett helt mirakel. Att de är det. De är ju väldigt höga som kan vara, kännas lite stapplande ibland. Ja, det som jag gjorde här på Hurpan. För det som inte var här och såg det så råkade Sara snubbla upp för trappan. Det var ju tur att de inte såg det. Ja, jag lovar att någon fotograf... Jag trodde att det var vackert. Jag tittade ner just då, så jag har ju inte sett det. Nej, okej, okay, så för mig såg det färgbilligt ut. Ja, vad bra. Ja. Jag tog i alla fall mig upp med ett leende. Ja. Det är så man räddar det. Ja, precis. Du har redan gjort det, varför du var upprörd över det liksom. Det händer. Vad som händer på scenen, det ja, händer. Ja, det händer liksom. Ja. Ja, nu ska jag fråga något igen, men jag har varit så här bländad av alla. Ja, jag vet, jag har ju ganska mycket sådär. Alltså, du kan ju inte riktigt gå och sola i den här, för då får du en väldigt intressant bränna på sidan där. Ja, nej, sola blir det inte i den här kan jag säga. Tur att Mello är i februari. Ja, precis. Hur kändes den upp i genrepet då? Jo, men det kändes bra. Jag kände som att jag gjorde bra ifrån mig idag och... Imorgon kommer bli ännu bättre. Ja. Jag vet precis vad jag ska göra. Det ser ut på scenen i alla fall som du verkligen gillar numret. Det är mycket energi och man liksom... Ja, en riktig... Det är det. Och det känns verkligen som att det... Nu fick det leva sitt rätta jag på sätt numret. Inför publik. För jag tycker att det är sån stor skillnad att uppträda inför några press. Det märker man nästan lite grann. För ibland håller ni igen lite grann på genrepet, lär i kamerorna. Och sen när det kommer publik, ja, då bara... Absolut. Då exploderar du liksom. Ja, det är på något sätt som att någon trycker på en knapp och säger om liksom. Ja. Så kliver man in i rollen. Så det gör det absolut. Ja. Kan vi ta sista frågan? Ja, jag tror jag är klar där. Ja. Tack så jättemycket. Ha bra. Tack. Tack så jättemycket. Tack. Till.